Luften i hamnen i Southampton var fylld av spänning. En kall bris rörde mäns kappor och kvinnors hattar då mängder av resenärer väntade nära kajen. Många såg upp mot det enorma fartyget. Det var första gången så många människor såg Titanic i verkligheten. Vid fartygets fot lyfte hamnarbetare resväskor, lådor och koffertar. Allt måste lastas snabbt. En ung man i uniform skyndade sig med papper i handen. Han ropade på en äldre passagerare: "Monsieur, kan ni visa er biljett, tack?" Den äldre mannen nickade stolt, hans frack välborstad och mustasch nyvaxad. En liten grupp kvinnor i enkla kläder stod och pratade med varandra. De höll på sina barn och tittade mot ingången till 3:e klass. Deras biljetter var mycket billigare än de rika passagerarnas. De hoppades på en ny framtid på andra sidan havet. En dam i elegant klänning i 1:a klass såg ut genom ett fönster några meter ovanför. Hon vinkade åt sin familj som stod på kajen och log, men hennes ögon var fuktiga. Det låg spänning i luften ombord. Många pratade om hur fantastiskt skeppet såg ut. Maten skulle vara utsökt. Salongerna var dekorerade med kristallkronor och mjuka mattor. 1:a klass hade ett gym, ett bibliotek och till och med ett turkiskt bad. Några män i röda uniformer gick stolt runt bland passagerarna och förklarade: "Titanic är osänkbar. Ni har ingenting att oroa er för, madame." Kaptenerna och besättningen visade upp självsäkerhet. De log när de såg passagerarnas beundran. Någon kommenterade: "Så stort skepp har världen aldrig sett förut." På bryggan fick kapten Smith rapport om små tekniska problem, men avfärdade dem lugnt. "Det är inget ovanligt med ett nytt skepp", sa han till sin förste styrman. Han granskade sin klocka, vinkade och gav tecken att kasta loss. Ångvisslans tjut fyllde luften. Folk på kajen vinkade det när skeppet långsamt rörde sig från hamnen. Passagerarna tryckte sig mot relingen och såg landet försvinna längre bort. På däck blandades doften av hav och kol. Många kände både förväntan och nervositet. Tekniska underverk diskuterades överallt. Tidningarna ombord skrev artiklar om säkerheten. Vid maskinrummen arbetade män hårt under däck. En steward ledde en äldre herre till sin hytt och berättade om middagen som snart skulle serveras. 2 barn sprang i korridoren och skrattade. Ljudet av musik flödade från en salong där några resenärer redan spelade kort. Några tvekade inför resan, men besättningens leenden lugnade dem. Stegen och rösterna blandades med maskinernas svaga mullrande. Under dagarna till havs blev livet ombord snabbt en rutin för många. Tidigt på morgonen gick en steward längs korridorerna och knackade på dörrar. Han viskade: "Frukosten serveras om en halvtimme, madame." Ljudet av fotsteg blandades med svaga toner från ett piano långt borta. I 1:a klass åt damer i eleganta klänningar frukost vid fint dukade bord. En herre berättade: "Igår åt vi stekt kyckling och champagne till middagen. Titanics kockar är otroliga." De skrattade stilla, jämförde resemål och delade tips om Paris och New York. I 3:e klass var måltiderna enkla: soppa, bröd och ibland sill. Men vid borden sjöng folk sånger från Irland eller Norge. Flera hoppades på ett bättre liv i Amerika. "När vi kommer fram ska vi arbeta hårt", sa en ung kvinna och kramade lilla systern. Trötthet syntes i ögonen,
Men hoppet värmde. Andra klasspassagerarna satt i mysiga salonger och spelade schack. En lärare från Skottland diskuterade böcker med en tysk ingenjör. Har ni varit i New York tidigare? Frågade han. De visste inte mycket om staden men längtade. Utanför, på däck, promenerade par under filtar. Havet glittrade men luften var kallare än de tänkt. En äldre dam klagade. Varför är vi så långt norrut? Det borde vara varmare. Hennes vän svarade. De säger att det är den snabbaste vägen. På bryggan granskade kapten Smith havet genom sin kikare. Under dagen kom flera meddelanden från andra skepp, ofta från Marconis radiooperatör. I svarning syd om Grand Banks, löd ett. Förste styrman läste upp rapporten, men kaptenen ryckte på axlarna. Det är vanligt vid den här tiden på året, mumlade han. Radiooperatören Thomas Andrews visade en lista med ännu fler varningar. Överstyrmannen sa: Ingen fara, vi seglar ju med världens säkraste skepp. På däck kommenterade passagerare den höga farten. Vi borde slå rekord, eller hur? De flesta ombord tänkte inte på faran. En kvinna i salongen sa till sin vän: Tänk, vi kommer fram snabbare än någon annan. En officer på bryggan betraktade sjökartan men märkte knappt nya rapporter. Han förlitade sig på Titanics styrka. Under natten hölls en fest i den största matsalen. Servitörer bar in rätter och glasen klirrade. Musiken ökade. Samtalen blev livligare. Nedanför, i 3:e klass, dansade passagerare till dragspel. Någon ropade: Ännu en dag till sjöss, snart land. Besättningen diskuterade ibland isvarningarna i korridoren. Någon frågade: Hur nära kan vi vara isen? En äldre maskinist svarade: Det är ingen fara. Vi har klarat värre. Stämningen var fortsatt trygg, trots att havet var mörkt och kallt utanför fönstret. 2 unga män i uniform passerade varandra på däck. Har du sett israpporterna idag? Viskade den ene. Den andra skakade på huvudet och log. Lita på Titanic. Natten var mörk och kall. Himlen var täckt av moln och vattnet låg stilla runt Titanic. På utkiksplatsen frös 2 män. De hade inga kikare, bara ögonen att lita på. Plötsligt ropade en av dem: Isberg rakt föröver. Hans röst skar genom natten. Ratten svängdes hastigt. En maskinist slog stopp på maskintelegrafen. Men det var för sent. Isberget dök upp som en skugga på styrbordssidan. Ett högt kusligt ljud hördes när isen rev sönder skrovet under vattenlinjen. Folk i sina hytter rycktes ur sömnen. Vatten började snabbt forsa in genom de öppna hålen. Ett av maskinrummen fylldes på några minuter. Kapten Smith sprang till bryggan. Han såg allvaret i mäns ansikten. Chefsingenjören rapporterade snabbt: Vi har flera läckor. 6 av de vattentäta sektionerna fylls. Kaptenen svalde och sa: Vi måste väcka passagerarna. Stewarder sprang genom korridorerna. De knackade på dörrar, ropade: Ta på er varma kläder, kom till däck. I första klass reagerade en del passagerare förvirrat. Vad är det frågan om? Frågade en kvinna, men stewarden svarade bara: Bara en försiktighetsåtgärd, madam. Följ med upp. Andra skyndade sig ut med väskor och pälsar.
I 3:e klass blev det trängsel i gångarna. Många visste inte vägen till livbåtarna. En pappa bar sin son i famnen och frågade en matros: "Var ska vi?" Matrosen pekade upp på trappan utan att stanna. På däcket drogs presenningar av livbåtarna. Nattluften var fylld av rop och visslingar. Officeren Murdoch beordrade: "Kvinnor och barn först." Men det blev snabbt kaos. Flera båtar sänktes med bara hälften av platserna fyllda. Människor försökte hitta sina närmaste i vimlet. En ung kvinna grät och höll sin systers hand. "Vi får inte plats. Låt dem gå före", sa hon och tryckte sig mot relingen. Någon vädjade: "Jag måste med, min man är kvar." En officer svarade: "Gå i båten nu, det är nödvändigt." Ljudet av nitar som brast hördes djupt ner i skeppet. Vattnet steg snabbt. Folk såg oroligt mot besättningen som gav motstridiga order. En del ville tillbaka till sina hytter och hämta värdesaker. Flera blev tvungna att lämna allt de ägde kvar bakom sig. En telegrafist skickade nödsignaler med darrande hand. Röster blandades med maskinernas dån och ljudet av vatten forsade in. Det var bråttom, men allt gick för fort. Vattnet steg snabbt på de undre däcken. Många försökte fortfarande ta sig upp till livbåtarna, men gångarna var trånga. Panik spred sig bland passagerarna. Några ropade efter sina familjer, andra stod tysta och tittade på allt med tomma blickar. Livbåtarna blev snabbt fulla. De flesta kvinnor och barn satt redan i, men några båtar fylldes inte helt innan de firades ner i vattnet. Det var svårt att få folk att förstå allvaret. En äldre man vände sig mot en officer och frågade: "Är det verkligen så farligt?" Officeren svarade: "Skeppet sjunker, sir. Ni måste gå i båten nu." Mannen nickade och steg motvilligt i. Snart syntes skeppet för hela luta ner. Folk gled på däckets isiga yta. Ljudet från skeppets kraftiga skrov hördes när det långsamt bröts sönder. Bakom kommandobryggan arbetade telegrafisten ännu. Hans händer darrade när han skickade nödsignal efter nödsignal. "Finns det något svar?" frågade chefen honom. Telegrafisten svarade: "Inget ännu, kapten." Nere i maskinrummet stannade maskinister på sina poster. De visste att strömmen behövdes så länge som möjligt för att ge ljus åt dem som fortfarande letade efter en väg ut. Vissa följde order, andra stannade av lojalitet, trots att vattnet redan nådde deras knän. På däck blev ropen starkare: "Hoppa inte, vänta på båten." Men några såg ingen annan utväg. Några sprang mot relingen och kastade sig ner i det svarta, iskalla vattnet. En kvinna klamrade sig fast vid sin dotter, grät och mumlade: "Håll ut, det kommer hjälp." Efter flera timmar var det mesta tyst. Mörkret omslöt dem som låg i vattnet. De flesta blev snabbt kalla. Deras röster dog bort, en efter en. Bara några få livbåtar rörde sig sakta bort från den plats där Titanic försvann under ytan. Himlen var fortfarande täckt av moln. Plötsligt, långt borta, såg de överlevande ett ljus på horisonten. Det var räddningsfartyget Carpathia. De överlevande ropade och viftade med armarna för att bli sedda. "Ser du dem?" viskade en ung man till sin vän. "Ja, de kommer", svarade vännen. När Carpathia äntligen nådde platsen i gryningen fanns bara några få kvar i det kalla vattnet.
Skeppets besättning drog upp trötta, kalla och förskräckta människor i säkerhet ombord. Många grät när de såg andra saknas. En kvinna frågade: "Var är min man?" men fick inget svar. Nyheten om katastrofen spred sig snart till hela världen. Folk var chockade. Man började undersöka vad som hänt. Politiker och sjöfartsmyndigheter bestämde att regler måste ändras. Framöver måste alla fartyg ha livbåtar till alla ombord och bättre säkerhetsrutiner gällde. För de överlevande var det inget som kunde ersätta deras förlust, men deras berättelser blev viktiga. Världen förändrades och säkerheten på havet blev aldrig densamma igen.